2517 effekt P watt hos en låg energilampa kan beräknas med formel P är lika med K multiplicerat U, eller spänningen, upphöjt till 2, där U är spänningen i volt. Vi svarar på de frågorna, bestäm K, alltså konstanten. Ska vi se om vi klarar det. Det här är, vad heter den? Den här är elfrågor. Så om du läser el, så det kan vara värd att göra det noggrannare. Så har vi bestäm K, det vet inte vi. K. Nej. Är lika med. Vad blir det? Om vi vet spänningen är 220. Alltså 220 kvadrat. Och effekten är 11. Så har vi K. Nej. Jag gör det rätta. Sen förenklar vi. Har vi K. Det visar med. Vad blir det? Ja, 220. Upphöjt till 2 säger vi bara. Där med 11. Sen dividerar med 220. Upphöjt till 2. Så har vi. Kan höja lite. Så. Så har vi. 11 dividerat med, som ni ser den här, så har jag 220. Multiplicerar med 220. Jag förklarar varför vill jag göra på det här sättet. Därför den här kan man dividera det med 11. Och en av dem kan man dividera med 11. Så har vi K. Konstanten är 1. Sen har vi, så har vi, om man dividerar det med 2. Den här 220 med 11 så blir det 20. Och då det är mycket lättare att förenkla den. Och då ska bara höja så att ni ser. 440. Nej, 4. 2 gånger 2 är 4. 2 gånger 2 också är 4. Och med 2 nollor. Bra. Nu kan vi sätta bort den som jag har visat här. Det ska vara. Det var fel där. Det ska vara så ut så här. Så här. Här har vi 220 där. Så har vi 20. 11. Och det här är 220. Och det är därför att vi fick den där 20 där. Om vi delar 220 med 11. Det var den. Okej. B. Säger B nu då. Bestäm effekten. Kom ihåg K nu då. Ja. Bestäm effekten. B. Bestäm effekten om spänningen halveras till 110. Alltså. B. Är lika med. K är N. Som vi säger 4400. 4400. Multiplicerar med 110 upphöjt till 2. Så kan vi använda vår miniräknare. Pass att vi får det också. N dividerat med 44. 0. Multiplicerar med 110 i kvadrat. Så har vi 2,75. Effekten blir 2,75. Oj, det var 75 watt då. C. Vid vilken spänning är effekten 5,0 watt? Den här är watt 5,0. K är fortfarande likadant. 4400. Det ser med
y kvadrat, det vet inte vi vad är det. Och sen multiplicerar vi med 44, därför är det division. 0, 0. 44, 0, 0. Multiplicerar med den. Så den här blir nu 1. Så har vi spänning upp till 2. Lika med, vad blir den då? 5 skriver jag bara här. 5,0 multiplicerar med 44, 0, 0. Sen tar vi roten ur av båda. Roten ur av båda. Så kan ni skriva redan i er miniräknare så här direkt. Skriva direkt så här. Ska ta bort den. Roten ur. Så finns det 5 gånger 44, 0, 0. Är lika med. Så har vi 148. Är spänningen då? Nej. 148 är spänningen, ja. 148. 48 volt är spänningen.